Ortens filosof, vinner det femte loppet. Gör det med Håkan Danielsson. Grattis. Tack ska du ha. Ja, skönt att ha tillbaka Ortens filosof i vinnarseklen. Ja, det är det. Det är en trevlig häst, så det är alltid kul när han levererar. Men du valde ett ganska försiktigt upplägg ikväll. Ja, jag var lite osäker på formen och tyckte att jag ville ge han ett snett lopp och hoppas det skulle lösa sig. Och det gjorde det. Ja, vad kände du på bottenlångsidan? Ja, det var ju maxflyt. Det kunde ju inte bli bättre, så det var helt perfekt. Och sen när du skulle attackera in på upploppet? Ja, men den andra bet ifrån sig bra, men han tog i och det kändes väl som vi skulle hinna dit i alla fall. Hur kändes hästen jämfört med tidigare ikväll? Ja, men lite bättre än när jag körde han senast i alla fall. Men han har ju problem med sin hals bitvis och det är det som är problemet med han. Så ut nästan kunna bli en dubbelseger med Adam Orden. Vad hände där lite tidigare ikväll i slutsvängen? Ja, vi hade väl hoppats på att det skulle kunna gå lite bättre. Men han har lite problem med svängarna idag och vi får jobba vidare med det. Grattis till det. Tack ska du ha.